teleskop så i köket här, så skulle vi kunna utgå ifrån den här modellen som vi redan har för att göra det lite enklare för oss. Jag vill gärna alltid göra det så enkelt som möjligt för mig själv. Därför går vi in på den här och vi kan titta rakt ovanifrån här. Så här ser den ut nu. Här har jag lite mått och de här måtten används ju inte, utan det är ju bara så som de är skapade i familjen. Men jag skulle kunna ställa in den här på rätt mått från början. Jag ska göra en 800 gånger 800. Så. Hur ska vi göra med det här? Jag skulle nästan vilja skära ut en liten del här. Vi gör så här. Vi lägger till två referensplan och vi lägger dem här. Det spelar egentligen ingen roll vad vi gör dem, vilket hörn vi tar. För vi kan ju alltid rotera den här, spegla den med mera. Så. Jag tänkte lägga till en parameter. Eller först ett mått här. Och ett mått här. Eller ska vi lägga det där? Och där. Okej, vi gör så här. Vad ska vi kalla den här för då? Ska det alltid vara samma djup på dem? Här. Jag vet inte. Vad tycker ni? Nu måste det vara det. Men vi vet ju inte vad vi ska använda den till sen. Så frågan är, hur vill vi ha den? Vill vi kunna ha den olika? Vi gör den olika för säkerhets skull. Så vi väljer här. Och vi fortsätter göra shared parameters. Men det är ju så att det är för att vi ska kunna mängda dem. Här så lägger vi till en. Och den som var uppåt hette ju H först, va? Nej, L hette den. Så vi skulle kunna kalla den här för L1 till exempel. Okej, och så får vi sitta och välja L1 där. Så. Vi gör samma sak med den som är här borta. Fast vi tar L2 då. Hade det alltid varit samma så kunde jag haft den till L1 också. Sådär. Så. Vad ska vi göra nu då? Jo, nu kommer vi till ett verktyg som heter Void. Och under Void Forms så finns det Void Extrusion. Jag tänkte rita den med en rektangel. Så där. Och jag väljer Finish. Den här Void-formen sätter vi fast. Där. Och där. Vi kan gå till våran vy som vi ser här från sidan. Och så fäster vi upp den till toppen och låter den stanna där och även fäster den i botten. Nu kan vi gå till 3D-vyn och titta på den. Sådär någonting. Det blir väl ganska bra. Men innan jag lägger in den, vad måste jag göra då? Det är helt rätt. Vi måste spara den som ett nytt namn. För annars kommer alla bli såna här. Det blir ju skitdumt. Så vi väljer Save Family, och den får ju heta kanske modulhörn. Så, vi laddar in den i projektet. Här ute kan vi lägga den så länge och så kan vi prova parametrarna för den. De här sista parametrarna som jag gjorde, de finns under Edit Type. De har jag inte gjort till instance-parametrar. Men det är okej. De kan vara där så länge i alla fall. 600. Höjden. 800. Längden. 800. Bredden. 800, va? Och offset.
80 för att lägga det som allt annat. Så någonting. Vi går till plan 1. Här borta ligger den. Nu ska jag pilla in den. Jag trycker på space för att få den att hamna rätt. Och jag ska lägga den i hörnet. Där är någonting. Jag ser till att ha wireframe-läget. Jag väljer align. Nu flyttar jag med skåpen, va? Fel igen. Den. Det är svårt att se, man har så många grejer där. Men här kan jag nog kanske låsta med varandra. Nej. Sådär någonting. Så kanske. Vi kan gå till våran 3D-vy som jag har skapat. För att titta på det. Jo, men det börjar väl bli ganska okej. Okay. Vi kommer ju behöva lägga ett material på den här också. Men materialparametern finns ju med. Eftersom jag utgick ifrån den. Som jag hade gjort redan. Lagt till den parametern. Så, någonting. Ska vi ta och lägga till materialet också? Vi gör det. Edit. Material. Och här hade vi ju vit. Sökte jag på kylfrysdomen vit var det väl. Eller var det inte det? Det här skåpet skulle ju också kunna bli ett överhörnskåp. Jag vet inte om sådana finns, men kanske det gör. Vi kan kopiera ut det. Och vi kan lägga upp det till 1500 över marken som innan. Vi kan ju lägga höjden till 400. Sådär. Och vad blir då de andra måtten? De här måste bli 400 och 400. Ja. Nu är det 800 gånger 800. Det var bra. Och vi kan placera in det här. Så någonting. Så där någonting. Bänkskivorna ska också mötas. Ja. Vi går tillbaka till tredje byn igen. Vad gjorde jag för fel nu? Kommer ni ihåg? Jag skulle kört en duplicate innan, eller hur? Det var ju jättedumt gjort. Så, här får vi välja Edit Type och Duplicate Modul Hörn över skåp givetvis. Och den här nere, den måste vi ju förstora upp igen. Edit 600 gånger 600. Så. Och vi skulle ju kunna välja rename modul hörn under skåp. Så. Nu är det bra.